Du, man kan göra fulare mästerskapsdebutmål, vet du va? Ja, det var inte det man hade förväntat sig kanske när man hoppar in när det är 8 minuter kvar att göra sånt mål. Hur tänkte du där? Nej, alltså jag vet inte, jag tänkte nog inte så mycket. Bollen var långt in i målområdet och jag kände att jag inte kunde skjuta ett vanligt skott, så då fick jag dra den bakom ryggen och det gick ju denna gången, om man säger så. Det var ju skönt. Jag kommer ihåg att Zlatan sa på sitt klackmål att jag hade ju ryggen mot mål och det var enda sättet att få in den. Så. Ja, men lite så var det, om jag ska vara ärlig. Hur var det att springa in på planen idag? Ja, alltså obeskrivet, om jag ska vara ärlig. Vi alltså, kommer in där 8 minuter kvar liksom. Och bara få känna publikens tryck och känna hur det känns att spela ett mästerskap i första matchen. Och, det var mycket gåshud kan man väl säga. Det är ingen dålig fortsättningsvinst där heller. Alltså, vad sa ni i omklädningsrummet innan matchen? Nej, men full fokus på vårt liksom, och vi fortsätter med det som har funkat för oss. Liksom. Vårt kontringsspel, försvarsspel och målvaktsspel var ju väldigt bra idag, så vi fortsatte med det och det var det vi vann på även framåt. Liksom. Jag tycker vi gör en extremt bra match överlag, så jag hoppas vi kan fortsätta på detta nu. Har du hunnit kolla telefonen än eller? Nej, jag har inte kollat den. Jag har nog inte förstått det riktigt än heller, så jag får se sen. Du kommer nog få se highlight reelsen rulla imorgon med, så det blir... Ja, vi får väl se antar jag. Det hade varit roligt med. Lycka till, tack så mycket. Tack så jättemycket.